kommer fram här till Golf du Syd, första banan som vi ska testa här på Tenerife. Ska vi snart pegga upp här första tee. Man har 27 hål här på Golf du Syd. Så vi ska spela kombinationen norra och links. Lite hög. Tufft hål till. Långt på fem hål med vatten här framför så man inte var lite dolt när man ska slå andra slaget. Så jag hamnar i vattnet där. Det gjorde Jens också. Och Peter från England. Lite lång kanske. Så bra ut annars. Då är även slutet här, sista hålet. Ett kort par tre hål mot klubbhuset. Now we're finished, so what did you think about the golf course, Peter? It's a very good resort course, it's ideal for holiday golf. It's not too difficult, not too long, in excellent condition, really nice and enjoyable place to play.